Ja, ah, förlåt. Wow. Hej, jag verkar så på termen med mig, Valifo. Idag ska vi köra Abzu. Ett undervattensspel. Jag vet inte riktigt, men det är typ ett strategispel. Ja. Man heter... Man är väldigt långt under vattnet i alla fall. Vad händer? Det ser ut som rymden typ. Shit. Vad är det? Wow. Är det jag? Alltså jag är jätteärklig. Är det jag? Vad fint det ser ut. Jag tror att det är jag. Jag kör förresten med Xbox-kontroll eftersom att det stod klart och tydligt i beskrivningen av detta spelet. Finns på Steam, ifall någon undrar. Stod att man behövde en kontroll. Ja, hold to swim. Alltså boost. Ej, kolla här. Och jag åker med fiskarna. Nice. Woo. Woo, Abzu. Vänta, vad händer man? Hallå. Vilka fina moln det var. Vad är det? Vad är det där uppe? Det ser ut som typ... Är det någon annanstans? Nej. Det är någonting konstigt där uppe. Hur dyker man neråt? Alltså. Men inte bakåt. Jag vill hit. Tack. What? En fisk. Hej fisk. Vad är detta då? Nu kan jag inte röra mig. Hold to ride. Kan jag... Nej, jag kan inte styra den. Jag rider en fisk. Nice. Wee. Wow. Fint ställe. Musiken är ju bra, men ni kanske inte hör den. Finns det en map? Klart det inte finns. Wow! Hej, kolla, jag gjorde en konst. Oj, vad händer om jag gör så? För det är fiskan efter mig då. Jag vet inte, vad händer om man åker upp här? Alltså jag tycker fortfarande att det där ser jättekonstigt ut. Det är långt där uppe. Det är typ en trasig planet eller något. Det ser ut som typ en triangel. Jag vet inte. Och vad är jag ens? Jag är mitt ute i havet. Detta är ju svinkonstigt. Nej, så why shit. Så, okej. Vi fortsätter. Wee! Fjong! Hej, vad är det? X. Ande. Vad var det? Det står ingenting. Okej. Men vart ska jag nu då? Vad är det? Vad är det där? Det där ser konstigt ut. Men kan jag få åka ner? Det här ser konstigt ut.
Vad är det? En robot? Di. Följer den efter mig nu? Ja, vad händer om jag... Den är min robot! Jag fick en robotkompis. Trevligt, vi åker. Vi drar. Vad är detta? Ska jag ställa i det där robot? Alltså, detta är jättekonstigt. Vi fortsätter hit. Woo! Hej. Det var en haj där. Vad är det där? Ålar. Fint. Det var en haj där. Wow, jag hittade en grej här nere. En sån. Tackar. Jag vet inte vad de gör, men man kanske ser det i slutet av spelet. Jag vet inte. Jag måste bara kolla upp här igen, för detta ser så himla knäppt ut. Det där uppe i himlen. Wow! Jag fick en presentation av det. Men jag vill bara kolla här, hörni. Får jag komma upp? Okej, hur ser detta ut? Inget här, inget här, inget här. Men det är alltid något konstigt där uppe i himlen. Alltså, what? Det ser svinkonstigt ut. Vänta, ska jag ner här? Wow! Jag tror det. Jag vet inte riktigt. Var var jag ens någonstans? Hit kanske? I den lilla hålan. Alltså, det är svinsvårt att styra. Andas jag hela tiden under vattnet eller? Alltså, detta ser jättekonstigt ut. Wow, vad jag åker! Vad är detta för något? Detta ser inte så trevligt ut. What? Det ser jätteläskigt ut här. Och vad är det där i mitten ens? Vi testar att åka ner i den. Men hej och hå. Snälla, åk dit. Tack. Wow. Upp och ner på. Var är jag någonstans? Vi kollar en flygande fisk där uppe. Vad är detta? Är det typ de dödas rike? Alltså åt. Jag följer väl bara den här vägen då. Vänta, fanns det något här borta? Det är typ en portal under vattnet där. Jag vill dit. Vad händer om jag åker ner här? Vad är detta ens? Kan jag ens åka ner här? Vi testar. Vad händer om jag åker ner under vattnet här? Kan jag inte reda? Jag kunde det, men jag vände om direkt. Okej. Jag åker upp och ner på isället. Så. Shit. Jag testade att åka hit. Och det är typ ett träd här. Eller koraller. Vad det nu finns i vattnet. Jag är typ en gud. Nej, jag fattar inte. En boll. Jag tar på bollen. Jag lämnar över typ mitt hjärta. Min själ. Rockor. Jag fattar inte. Vänta, blir allting snyggt igen? Var jag inte under vattnet? Allting blev fint. Jag har rockor och sånt. Allting blev svinfint.
Nu öppnas en dörr. Wow! Men jag fattar inte, jag... Flyger jag eller är jag i vattnet? För att detta ser lite konstigt ut. Är det vatten? Det är vatten i ett annat vatten. Lite konstigt, vi testar att åka ner här och se vad som händer. Jag kommer inte längre ner där. Okej. Men vad är detta för små bollar då? Ja, i alla fall, tack för att ni har kollat klippet. Tumma upp om ni gillar detta. Tumma ner om ni inte gillar detta. Jag kommer lägga ut fler såna här videor, för jag tror att jag vill klara hela spelet, för det är skitsnyggt. Så ses vi i nästa video. Ha det gött. Hej då.